Så har vi fått et ønske her om å spille en melodi med ifra nyplate. Det er en plate ifra han Nils Gunnar Moen som er kommet ut. Og her står det: send en hilsen til Marie og Oddbjørg og til alle i Beiarradioen og de som hører på. Kjem ifra Målfrid, og her er det om at vi kan spille en melodi med han Nils Gunnar Moen. Og det gjør vi mer enn gjerne. Her kommer han. Drömmer om tia som var. Hopp gav dig så mycket. Då tårarna pressar sig fram. Om du någon ser föran mig, gå samma väg. Att allt som blir sagt är kun ment för dig. Ting vänner tillbaka när tanken kräver åtal. Ett smil säger så lite när fortid. Jag väntar ett svar. Om du nå ser föran mig, gå samma väg. Så ge mig din hand och låt mig ta över. Jag håller dig hårt och tätt in till mig. Ge mig din hand och tro mig, jag lovar att allt som blir sagt är kun ment för dig. Det tar nog lite tid att komma igång. Som efter vart så vet jag vi kan. Så husk att för nå, så står jag vid dig. Så ge mig din hand och låt mig ta över. Jag håller dig hårt och tätt in till mig. Så ge mig din hand och tro mig, jag lovar. Att allt som är sagt var kun ment för dig. Ja, det var ifrå CD-plata til Nils Gunnar Moen som vi har fått sendt til radioen.